Hej, jag heter Kajsa Simonen och jag är en samlare. För några år innan jag fyllde 60 tänkte jag att jag skulle ha ett stort kalas. Så det här är 60 gäster. Och då ska varje gäst ha sin egen kopp. Och på den tiden hade jag också såna små grädsnipor, som att varje gäst fick en egen grädsnipa också ifall de ville ha mjölk till kaffet. Och då började jag liksom köpa på loppis mest. Och second hand och Tradera och lite under resor. Och då skulle alla koppar vara från Arabia i och med mitt ursprung. Så mitt intresse började på A eller I, Arabia eller Italien. Och sen den vägen är det då. Och när jag väl fyllde 60 så hade jag 60 koppar, men då visade det sig att familjen ville åka bort. Så vi åkte bort istället och firade min födelsedag i Helsingfors. Så det blev aldrig den där kaffekalaset som jag hade tänkt mig. Däremot så har jag fortsatt samlandet och håller på än. Så att får se om jag kommer upp till 1000 någon gång. Ja, jag tycker det bara det är roligt. Jag handarbetar ju ingenting. Och det är liksom ett hobby bara. Det är skoj. Fina koppar, vackra koppar. Och sen just det där när jag får gäster och så bara säger jag, nu dricker vi kaffe, så ta den koppen du vill ha. Så att det finns ingen kopp som är helig, som ingen kan ta, utan de får ta precis vilken som helst. Och går de sönder så är det inte någon katastrof, utan då det är liksom mest för socialt också. Ja, det är ju loppisar. När i Karlstadtrakten så är det alla de loppisarna som är öppna, både Gengåvan, Myrorna och alla de här som arrangeras på sommar- och vintertid. Sen är det Tradera och sen köper jag i Stockholm. Det finns en jättefin affär i Gamla stan som säljer många finska koppar. Helsingfors, loppisar i Helsingfors och affär i Helsingfors. Vart jag än kommer så kollar jag om de har finska koppar. Ja, det måste väl vara någon typ av tillfredsställelse på att liksom samla på någonting. Och så liksom, det blir ju som ett gift att det är, när man har en och så har två och så har tre så vill man alla. Men jag vill egentligen inte ha alla, men jag roar mig för de kopparna jag finner.